Vad sa jag nu igen? Ja, man måste ju stödja det här nu. Därför att vi behöver ju ett tåg här på glesbygden. Vad ska hända nu då, när man åker den här turen? Och på vilket sätt ska det hjälpa? Då ska vi visa att vi behöver det här tåget. Vi är många som vill jag ska inte säga slåss, men sjunga och dansa och hurra. För att vi har ett så bra tåg och vi vill fortsätta ha det. Vi vill ha fler turer. Jag har målat. Jag följer med tåget för jag tycker det är viktigt liksom och inspireras utav omgivningarna. Ja, först och främst kommer jag själv ända från Gysinge uppifrån Gävle Sandviken och har dansat i 4 dagar. Och åker nu med denna genväg som jag gjort i 4 år. Annars hade jag fått åka Örebro och buss hem. Här åker jag på 3 timmar, går på järnvägen i Ludvika, kommer hem. Ska jag inte få göra det? Jag ska dansa i Gysinge så länge jag kan. Det är jätteviktigt att genvägen finns kvar. Att det finns en tågförbindelse mellan Värmland och Dalarna. Som går genom en rad orter som annars skulle ligga i fullständig kommunikationsskugga. Det är viktigt för människorna som bor på de här orterna och som behöver kunna pendla till jobb och studier. Men det är också viktigt för alla människor ute i landet som vill ta sig hit. Som vill komma till våra konferensanläggningar, till Loka Brunn och till Rysjö herrgård. Människor som vill studera i Hällefors och människor som vill hälsa på sina vänner. Det är viktigt för mig att min släkt och familj kan komma och hälsa på mig. Och så möter jag dessa sällskap som jag kommer apropå. Och så kommer de på här så jag känner att det är sån kraft i det här nu. Nu sker det saker. Vill ni också saft? Ja. Det finns päronsaft och jordgubbssaft. Mm. Det är frihet, det är miljövänligt, det är framtiden för oss. Det är döden i pölsan om man lägger ner det här. Vansinne. Vi måste ha en järnväg. Vi är i kommunikationsskugga som det heter. Örebro läns landsting måste satsa hjärnet på den här länsdelen. Stod kommunalrådet. Mellan Hällefors och Bredsjö och vi vill säga att det här genvägen måste finnas kvar. Ja, jag går på universitetet i Karlstad. Vad betyder den här genvägen för dig? Ja, framförallt så spar den ju tid att åka hem och ner till Karlstad. Det brukar ta väldigt lång tid annars. Mm. Nu får du lösa det på något annat sätt antagligen ute i hösten som det ser ut. Antagligen blir det väl 3 tågbyten eller något sånt. Stå och vänta. Hur känner du inför det? Inte så att det är kul. Vad ska vi göra nu?